Hallå, hallå och varmt välkommen. Idag är det onsdag. Igår var det semmeldagen. Och jag åt min första semla då. Och den var gudomligt god. Och även igår den första var fortfarande inte bara semmeldagen utan det var även pannkakans dag. Så här gör jag min pannkaka. Vi behöver en bunke och i den ska vi börja med att blanda alla torra ingredienser. Så här har jag 150 gram vetemjöl. Det är 2,5 deciliter. Sådär. Vi ska ha lite salt. Ungefär en halv tesked ungefär. Vi ska ha 2,5 tesked bakpulver. Vi behöver inte ha bakpulver om vi inte vill, men det blir att det blir lite fluffigt där bara. Så. 2,5 ungefär. Vi ska ha 2 teskedar vaniljsocker. Och här har jag faktiskt egen vaniljsocker som jag har gjort. Och det luktar ju fantastiskt, så. Två teskedar sånt. Så, och sen så blandar vi ihop det. Till det så tillsätter vi 6 deciliter mjölk under omrörning. Vi ska ha 3 ägg. Och här är det ungefär 75 gram smältsmör. Så, nu ska den här in i kylen och i ungefär 15 minuter, mellan 15-20 minuter. Så där, då har pannkaksmeten varit i kylen i ungefär 20 minuter. Så då bara steka dem. Jag tar smör och rapsolja. Medan den här håller på och det är varm, nu kan jag berätta varför jag har gram istället för deciliter. Det är att till exempel det här då. Fyller jag den här decilitermåttet med mjöl. Om man ska ha en deciliter mjöl. Så kan jag packa den när den ska rågat. Och då blir det mer än en deciliter. Men tar jag i gram så vill säga 100 gram mjöl. 100 gram mjöl är 100 gram mjöl. Det blir mer gram om man packar deciliter mått. Till exempel. Och därför jag körde med gram där. Så med mjöl och socker och det så tar jag alltid i gram för att få det exakta måttet. Så, då var. Nu blir den första pannkakan blir aldrig riktigt bra. Så där, första pannkakan blir aldrig som man vill ha det, därför så. Sen är det bara att steka lite pannkakor. Till att få lite färg på båda sidorna.
Gud, vilken fin färg det blir. Nu har jag sänkt värmen till hälften. För att jag vill inte att den ska bli få färg alldeles för fort heller, utan den ska ta en liten stund. Det här är sista pannkakan. Jag fick en hel hög pannkaka. Det är bra. Men så där då, skruva plattan. Tar vi en pannkaka. Och till det så tar vi vispad grädde. Och sylt. Och när jag var liten så fanns det någonting som hette pannkaksylt. Men det närmaste barnvänliga sylten jag kunde hitta nu var jordgubbsylt. Sådär. Så det är inte bara att prova på det. Jättegott. Och det var allt för idag, så får ni ha en fortsatt trevlig onsdag, och så ses vi nästa video. Ha det bra, hejdå!